Hey! Upp med händerna, ner med hakan. Och så rörelse, ner med hakan. Ner med hakan. Ja, ner med hakan. Kom igen. Kom igen. Ja, bra, kom igen. Ner med hakan, bra. Kom igen, ner med hakan. Ner. Där, ner med hakan. Ner med, oh! Ner med hakan, ner med hakan. Rörelse, skriv mot sidan, sidan. Bra, snyggt. Stäng händerna, stäng händerna. Ingenting! Upp med händerna! Upp med händerna! Där! Upp med händerna! Ner med hakan! Ner med hakan! Ner! Händerna på insidan! Händerna på insidan! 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 Stå! Händerna på insidan! Insidan! Pressa bort! Halvgård! Vänster sida! Halvgård! Jobbar vi enkelt. Höften ut där. Underhook. Jobba, släpp handen. Den kommer strax. Den kommer snart. Jobba ut med höften. Halvgård spel. Underhook. Den kommer strax. Den kommer snart. Ta det lugnt bara. Den kommer. Bra. Stäng. Ner med rumpan. Jättefint. Ta det lugnt. Jobba ut. Lägg dig på sidan, tryck på ett knä. Lägg dig på sidan, tryck på ett knä. Lägg dig på sidan, tryck. Bra, passa armen. Tryck långt ner på höften. En sida. Ett knä. Händerna ner. Brygga, lägg dig på sidan, tryck på ett knä. Lägg dig på sidan. Båda händerna på samma sida. Kolla! Lägg dig på sidan, passa armarna. Lägg dig på sidan. Båda händerna på samma sida, tryck på knät. Lägg dig på sidan, tryck på ett knät. Passa armarna nu. Ner med hakan, ta det lugnt. Ta det lugnt. Upp med händerna. Ner med hakan. Där är jobba. Släpp teknikerna. En minut kvar. Jobba nu. Släpp teknikerna. Spark slag. Kom igen. Upp med händerna. Annars. Kom igen nu, annars. Jobba. Där är igen. Ner med hakan. Bra. Ner med hakan. Händerna på insidan. Dra. Händerna på insidan. Bra, snyggt. Händerna på insidan. Andu. Bra, snyggt. Ner med hakan. Kom igen. Ner med hakan, upp med händerna. Där är jag. Ner med hakan. Sätt press. Ner med hakan. Stäng händerna. Sätt press. Du måste press. Ligg på. Upp. Ner med hakan. Inget utrymme. Sparka du också. Kom igen. Där. Jobba singelägg. Behåll andehucken. Ut med rumpan dit där och andehucken. Ut med rumpan åt höger. Höger. Rotera höger. Rotera åt höger. Kom igen. Där. Bra. Slå. Bra. Igen. Mera. Volym. Kom igen. Ner med hakan. Ni går då. Ja, mera. 1, 2, 3. Kom igen. Där. Ingenting. Bra. Fånga den armbågen. Vad ska vi göra? Kom igen. Sätt press på huvudet. Bra. Pressa ner den handen. Helt rätt. Pressa ner den handen. Fånga den handen. Du gör rätt. Fånga den handen. Låt den. Sätt press på den handen. Helt rätt. Bra. Kimura, sträck ut benen. Gick tungt. Kimura, koppling. Gå på rygg. Bra. Nu kopplar vi. Bra. Andra också. Händerna under armhålan. Bra. Sträck ut honom. Tack. Sträck. Såja. Den har vi. Där ja. Ta den. Oh, vad vackert. Kom igen. Släpp inte. Den kommer. Oh my god. Ah!
i Loringarna från Frontier Roma, Anas Daoud.